Agnes läste statsvetenskap. Ja. Jag nämnde ju lite, du kanske är trött på det, men jag tycker ändå det är lite intressant med farfar Torbjörn Fälldin. Mm. Är det han som har liksom lotsat in dig på den här statsvetenskapbanan eller? Det måste väl vara det. Ja. Men det är väl hela familjen som har tvingat dig. Tvingat mig, ja. Satt mig på bussen ner. Nej, ja. Men det är ett intresse. Har han berättat? Han levde ju i en ganska viktig tid när den U-137 gick på grund. Mm. När försvarsministern ringde till honom när han var statsminister då. Har han berättat vad han sa? Nej, försvarsministern var lite rädd för hela ryska flottan var på väg mot Sverige. U-137 låg på grund och så ringer försvarsministern och frågar, vad ska jag göra? Då säger Torbjörn. Håll gränsen. Åh, fy fan, jag ryser. Det är ju som Churchill nästan. Du håller gränsen. Ja, det är mäktigt.